Solen skiner. Rondellen är redo. Ja, det första lasset växte och kommit in. Tony har liksom rivit sin utställningsträdgård på Soliden. Och det här ska nu bli trädgårdsbatalj av allt det här. Det kommer bli helt otroligt. Och sen kommer det ännu mer växter från Blyinge plantshop. Det kommer ju bli ett sånt växtinferno det här. Hallå, jag heter Lotta och det är lördagen den 8 augusti. Vi är i Ysby för trädgårdsbataljen med Peter Bengtsson och Tony Johansson. Det pågår för fullt bakom mig. Vilket lag är du med? Jag är med i Peters lag. Har ni skaffat er någon plan och i så fall vilken? Ja, vi har en jättebra plan. Men det är ju en tävling detta så vi berättar ju inte om det här riktigt. Ja, vi har egentligen mest snott några torvblock i panik för att det kändes som att annars skulle de sno allihopa. Ja, för det är ju lite av Tony Johanssons signum det här med torvblock, va? Ja, men vi kommer göra, alltså berätta inte det här för någon, men vi kommer göra lite ful torvblock, osågade. Liksom mer som en slags ruin på något sätt. Det ska inte vara så där fint och polerat utan mer havererat. Vi är det havererade laget. Tony Johansson, ja. Får man fråga hur ligger det till med tävlingsinstinkten? Ja, det ligger till bra här. Vi är igång. Ni är igång, ja. Vi gillar att jobba hårt i vårt lag. Det är vår grej. Så att, nej, men vi håller på att jobba lite med strukturen nu. Vi vet inte riktigt formen. Vi vill ju ha något böljande här på något sätt. Men vi måste liksom ha ramen klar först innan vi går på det tunga mittenjobbet här. Medan de är lite tvärtom. De börjar med formen först. Är du förvånad? Nej, inte alls. Vad händer här borta i detta hörnet av rondellen då? Vi grillar. Eller ska grilla. Regnar det på er? Nej, inte farligt. Hela mitt liv går ut på att gräva, det vet du. Vem slager du med då? Ja, vi... I Tonys lag förstås. Jag arbetar ju med proffsen, vet du. Så. Vi fyller med massor. Vi låter den floden som nu rinner där, rinna där liksom. Och så gör vi en någon slags raised bed på andra sidan också, så att säga. Ja. Men nu försöker vi bara få in lite material för att sen skulptera lite med det. Okay. Så vi ska bara torvblock då och lägga upp de här, eller? Som en mur. Jag tror nu så tänker vi så. De håller längre om sand, om de har sand som kompis, liksom. Så att nu så slänger vi på lite sand, bara kantar vi med lite sand allra närmast liksom. Kaos borta. Fast det är ju så jag förväntar mig, så det är underbart, den naturliga galenskapen. Du är lite mer noggrann med dina torvblock än vad de är på andra sidan, eller? Jag har fått order av Tony, förstår du, så försöker lyda honom. Vi jobbar väldigt olika, jag och Peter. Det är så kul att se. Här är väldigt ordnade former och ja, gulligull. Flytta vinkeln så man verkligen tar med den. Och akta tummarna framförallt. Sen ser man sig som en liten pressar. Vi har lite följebil här, va? Så att det, är liksom, det var ju det här som inte skulle hända, men nu hände det. Men det är snart över, tror jag. Men nu har i alla fall Peter bytt skjorta så att han kan leda laget till en torr och god seger. Peters chans är bättre nu när han har bytt kläder. Det skulle jag absolut tro. Framförallt är hans chans att vara frisk imorgon betydligt större.
verkar som att ni har anlagt någon slags flod här på er sida. Ja, det fick ju bli så. Det fanns ju redan en att använda, så att det får det bli. En liten strand där. Och så bygger ni rätt mycket på höjden, säger jag också. Ja, det blir det. Försöka göra någonting som blir lite spännande med lite höjd också. Hur mycket längtar ni efter att sätta ner växter? Ja, det är det man vill. Det är därför vi är här. Ja, men vi snackar om att det här är nog en landskapsbild från Italien. Vi har en flod här som kommer sina ibland. Det är någon slags berg där nere. Här är liksom jordkullarna på något sätt. Vi kommer att skaffa 500 väldigt små livträd som vi kommer att sätta. Det blir fint. Så nu har vi snart solsken. Nu vågar vi lätta på klädseln. Hur går det med torvblocken? Ja, men det är ju jättekul. Aldrig provat på det där förut, men nu, det är det som är vitsen med att träffa så här. Man lär sig något som man aldrig har varit med om förut. Så det är kanon. Och det är väldigt enkelt. En slösåg, ja, och ett torrblock och lite jäklar anamma så är man hemma. Det är jätteenkelt det här. Kommer ni ha något tema? Har ni bestämt något sånt på själva trädgårdsbiten? Tema? Ja, vad har vi för tema tycker ni? Nej, men vi jobbar mycket med romantiska blommor. Det är romantik i vårt tema. Det är det. Romantik. Tänkt så här när vi satt hade lite möte innan i morse att vi vill ju gärna kunna sitta kvar i vår härliga festrondell. Ja. Så vi gärna ha lite plats i mitten och lite här. Ja, så men vi då vill man ju ha lite ryggen fri också. Exakt. Så man får ha någon fond av lite buskar. Just det. Har de tänkt det? Har de tänkt på det bägge två eller? Ja, det var väl lite jag som tänkte också. Ja, att vi har ju det som en härlig festplats och då vill vi gärna precis. Ha det där utrymmet i mitten här. Absolut. Du som är lite av experten just nu, kan du se de olika tillvägagångssätten och kanske resultat redan nu? Nej, det kan jag inte för jag kom precis, men jag ska titta på det nu. För det är väldigt spännande att se nu, sen ska jag komma tillbaka om några timmar. Jag ska ju kasta ett öga och prata med de här herrarna. Att det går? Ja, men det går det gott, tror jag. Ja, det ser det ut till. Är det spännande? Det är mycket spännande. Nu har vi ju så sett programmet också, alltså vi bor i Danmark, men vi har sett det också på svensk TV, så det var väldigt spännande. Och nu känner vi ju Peter, så ja, så vi hoppas han vinner. Ja. Vad säger Roland här? Vem tror du inne? Ja, det är svårt att säga. De ligger ju väl framme ton i slag, men Peter brukar ju komma i slutet, så att det får eftermiddagen avgöra. Så det är positivt eller negativt att vara lite mer strukturerad så här i början som Tony var? Ja, det är en del är ju det. Går hårt inför det från början. Och han är ju noggrann. Han bankar varenda sten. Så att, men sen om domaren faller för det får vi se. Hej, har vi övergått från torv till jord? Ja, kanske lite torv det här. Nej, det är jord. Och bytt skjorta och allting. Och det är dags att byta skjorta igen. Tungt? Ja, tungt är det. Men det, är ju, det hör ju trädgården till. Det är sånt här som är... Det är grej. Slipper man gå på gymmet sen ikväll. Of Babylon, where we sat down. Superrabatt här nu.
Ja, vi står här och dividerar lite färgtoner. Vi pratar ju romantiskt, så att vi får rätt färgtoner. Vi väljer bort gult till exempel i våra planteringar. Eventuellt daggkåpan skulle kunna gå, men den går med allt. Men annars försöker vi nog få bort dem. Det finns ju fantastiska rubäcker här borta. Exempel, men de, ja, vi får se om vi kan få in dem. Liljorna där borta, gula, var ju helt underbara också. Men, Det kan bli väldigt romantiskt. Det kan bli både och. Så att, det är lite kluvna. Det beror lite på vilka växter vi får tag på. Hur vi liksom plockar lite. Sen är ju sommarblommorna här kommer vi stoppa in. Silver kommer kunna binda ihop exempel, hela rabatten med en ton som går rätt igenom båda två. Så kan man jobba lite mer med andra färger. Men det är kul. Alltså katsura är inte så ful. Men det är inte ansikt. Jag skulle vilja bara föreslå att vi utbringar ett skott. Det är fan ditt leve på Tony. Och så hade precis med att säga kampen. Han sa ju det här Tony. Leve Tony! Ni blir bra! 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 Tack så jävla. Perfekt. Är ni med? Ja. Vill ni ha femma eller kungakronan? Ta kungakronan. Okej, nu är det spännande. Vem ska få börja? Nu är det spännande. Ah, det blev kungakronan! Yes! Då går vi. Ja. Då ska vi välja då. Vilken? Tar vi med rosen? Ja, då tar vi rosen. Okej, okej, okej. Då är det vi och då tar vi den vita kinesia! Ja, vi tar vid den lite fyllda här. Den konstiga. Den konstiga. Men ack så vackra. Ja. Och då tar vi Salvia Reno, säg Salvia. Ingen vill ha gult, det är upprörande för det är ju så fint. Nu finns det inget mer vi vill ha ju. Får ni börja där borta? Ja, gott. Det kan vi göra.
Jämför den här med den här romantiska, det blir jättebra här. Är du verkligen nöjd nu? Nej, men jag tror vi är nöjda. Vi börjar plantera. Ja, men vi kör väl nu. Så hämtar vi det vi behöver. Mina vänner, det var en fröjd. Mycket, mycket bra. Det var inte ens aggressivt. Det har inte ens blivit slagsmål. Nej. Nu blir det planteringsbonanza. Håll i hatten, för nu blir det åka av. Ja. Rosorna blir mer sol så att de mår ju bättre. Ja, det blir skuggigt. Här blir ju soligt hela vägen. Ja, så försöker vi hålla en blå ton i den här rabatten. Och så stoppar vi in sommarblommor och så ner till den. Vi sätter ut rukorna och så känner på det. Ja. Är det inte också så att det här blir höglandet och det här blir lite låglandet på något sätt? Ja. Alltså, men ska det bara vara lågt där eller ska hon något som sticker upp där? Alltså vi kan ju ha en kattur som sticker upp där för att de... Jag skulle vilja ha det mot gången om man säger den högen där. Ja, men det går ju väldigt bra alltså. Det här kommer ju bli fantastiskt. Vilket är ditt starkaste kort? Men just nu så är sockblomma och bronsrodgersia. Det är väldigt bra. Och så tycker jag att vi har en väldigt fin och naturlig och mjuk och härlig ingång. Det blir lite lurigt med vita rosor där, men för det blir lite sånt romantiskt tjafs. Men det är ju väldigt fint. Karin Blixen, en supersnygg vit ros alltså. Så att... jag tror det kommer bli jättefint. Jag känner mig glad. Väldigt glad. Tony, hur går det? Ja, men du ser ju det här. Det går undan. Jag har ett fantastiskt team. Jag står och tittar på dem. Liksom, de självgående, de har ögat för det här. Men jag behöver inte göra mycket. Det är som ett självspelande piano det här, känner jag. Har ni hittat den romantiska stämningen som ni pratade om? Tycker jag. Och sen förbinda ihop de här två, ska du se sen. Kommer de en stund och blir det så här. Ja, just det. Sista, fun fact. Vad är det för ros? Ingen aning. Peter visste. Hur går det då? Bra. Hur bra som helst. Så. Ja, det blir nog bra tror jag när det blir färdigt. Vilken sida känner du mest tilltalar dig? Denna känner jag är mer min sida tror jag, för jag gillar blåa blommor. Spännande. Hallå, hur går det? Ja, det går jättebra. Så det, men det gäller ju att veta hur man ska sprida växterna så att det liknar något efteråt också. Men är det så att det är Peter som är chef för det eller är det ni som... Jag är kollektiva. Så att vi jobbar tillsammans.
Du var ju också väldigt skärpt när jag precis nästan gick i bäcken. Ja, men det var ju nödvändigt. Det gick ju inte att diskutera det. Nej. Jag gick upp direkt. Årets trädgårdsbatalj är i full gång bakom mig. En viss oro har uttryckts för att ena laget kan ha kommit längre än det andra. Vi ska se hur det ligger till med det. Hej, har ni precis kommit? Nej, alldeles nyss, ja. Men från det ni kan se, är det något lag som har kommit längre än det andra? Både jag och nej. De är väldigt duktiga allesammans. Allesammans lika. Eller? Ja, lagen. Det finns ingen favorit. Ja. Han har valt mina blommor här framme, Peter. Guldgossen. Peter, vad gör du? Jag planterar en ros i ett stenrös. Det här är ett av mina bästa redskap alltså. Man kommer liksom rätt ner. Fast den här är ny och var inte riktigt lika bra som min gamla. Vad är det för någonting egentligen? Ja, men det är en sån pilkborr liksom. Men det är ett bra sätt om man vill plantera. Djupt och snabbt. Jo, men vi har väl fått ner nästan alla buskar och perenner nu. Så att nu är det ju sommarblommor som ska liksom binda upp alltihopa här. Så att nu ska vi försöka få med det silvriga färgen även i den här rabatten. Och så har vi plockat upp lite vita färger här. Så det blir nog fint. Nöjda än så länge? Ja, det är väldigt nöjda. Den är brandmannen. Han kom upp med brandposthuvud så vi kan få ta vatten till och vatten. Aha. Och här har det börjat målas. Ja. Yeah. Vi har fått informationen, eller briefen, regnbågsfärgat. Så vi går på den. All right. Och här har vi ju mer, det börjar lite romantiskt för att de här ska, för att knipetan där bygger ihop med det. Ja, och sen så går det ju över mer till blad. Vi har några hål här som vi behöver fylla ut. Vi får inte plocka med några nya växter utan det ska vara några bladväxter som binder ihop det hela. Ja, har vi några salmia kvar? Jag vet inte, jag har inte jättemycket där. Okay. Man skulle kunna argumentera för att stjärnögat skulle kunna få flytta med. Skulle man inte kunna? Man kan inte argumentera för det. Det kan man inte. Om det är något man inte kan argumentera för så är det det. Men däremot. Men då måste vi hitta något. Ja, men jag kan gå och leta. Ja, hur känns det nu? Det är lite mindre än en timme kvar här. Ja, men vi är mer eller mindre färdiga. Det är lite... Vi har lite... Här är det inte riktigt bra. Kantnepeta backen här. Men... Man kan ju alltid slänga in en katsura, så ordnar du sig. Vi får se hur det blir. Det kommer att gå bra.
tycker det känns härligt alltså. Här inne floden, som är en naturlig flod. Men som då ibland är torrlag liksom. Det här är någon slags berg, kullar. Det växer liksom lite träd på bergen. Det är vi, kanske är vi i något slags, jag tänker mig att det är Italien. Och strax ska vi sätta upp regnbågen. Som är liksom, som ska binda ihop våra två planteringar. Ja. Är det även här? Har du Tony, lite mindre än en timme kvar här. Hur känns det? Nej, men vi är ju på sista nu. Bara vattningen som gäller. Sen är vi hemma. Sopar av, krattar av. Ja, finishen. Så det blir intressant att se om Peter kör finish. Om de klipper bort fula blommor som sitter där, eller snygga till kanter. Jag tycker, mycket fula blommor alltså. Nej, men alltså, vad sånt får man tänka på. Alltså, det är ju invigning om en timme. Då ska det vara det skicket. Jätteviktigt. Man ska nästan behöva ligga på knä och få till jorden. Man ska faktiskt kratta över jorden också. Så det är verkligen perfekt. Så, sen kan man släppa penseln. Gott. Vi står här nu med några Ysbybor. Vad heter ni? Axel, Ella, Alma. Vad tycker ni om det här då? Det är jättefint. Ja. Gillar ni växter och planteringar och sådär? Är det något sånt hemma? Nej. Men det här var fint. Ja, men här skulle ni ju varit med då och tränat ju. Ja, ja, det kan ni vara om ni vill. Tycker ni var finast här då? Den här. Tycker min var finast? Ja. Ja, jag gillar det jättemycket. Nu är det dags för den hemliga ingrediensen. Kolla här. Det här är regnbågen va? Som ska liksom gå med knyta samman rabatterna. Åh, så vackert. Wow. Är ni Det är jättehäftigt och ett häftigt initiativ och det är kul att det händer någonting och det har ju verkligen hänt någonting. Jag var vid 11:30 och då såg det ju nästan ut som Hiroshima här. Och så har det hänt bara på de här timmarna, fruktfjädrade rabatter. Det är häftigt. Det är goa lag. Jag har ju fått den delikata uppgiften att utse en vinnare i det här ju. Och det är ju ingen enkel historia. Och för ni ska känna på lite hur det känns liksom, så är det ett nyinstiftat publikpris. Så ni som röstar på Peters rabatt ska ställa er där. Och den som röstar på Tonys rabatt ska ställa er där. Och sen ska vi se om det överensstämmer med ett resultat. Varsågoda, ställer vi respektive rabatt ni röstar på. Ja, det var ju väldigt diplomatiskt. Det var nästan hälften hälften. Fick man ju mycket stöd av er. Du måste räkna va? Eller ska vi göra oss med en okulär besiktning? Nej, ni får ju tvunget. Någon får räkna ju så vi ser. Det kan inte vara jag, det blir för konstigt. Henrik räknar. Åh! Ja, det är häftigt. Ja, det var. Nu är det så här att jag ska se så jag gör rätt med reservation för uttalet.
Men Lag Peters rabatt heter Insieme Siamo Forte. Tillsammans är vi starka. Ja. Lag Tonys rabatt, det är en romantisk rabatt som heter Lördagsmys i Ysby. Med allt vad det associerar till. Och vi har ett resultat som jag har kommit fram till. Och jag har ju då en motivering också till detta. Och motiveringen till detta lyder som följer. Med en oerhörd träffsäkerhet har han prickat alldeles rätt och lyckats både synka ihop och förstärka alla Ysbybors läggning och personlighet i sin anläggning. Den kommer att vara ett rättesnöre i den framtida inflyttning och utökningsexplosion som kommer att ske framöver efter den här dagen. Vinnare är Lördagsmys i Ysby. Samma andetag då har jag instiftat ett eget litet nytt pris. Oj! Amen. Och det är Laholms kommuns parkavdelnings heder som nämnande. Och sist men inte minst så får man ju rikta ett stort grattis till alla inblandade här. Och framförallt till alla oss andra som kommer att ha oerhörd glädje och nytta och förmånen att kunna se den här anläggningen i lång tid framöver. Det ska vi vara otroligt tacksamma för. Så min stora beundran för vad som har skapats här idag av de här lagen. En stor applåd! Hur har dagen varit? Den har varit mycket bra, får jag säga. Vi vann med på en hårsmåns marginal, får jag säga, mot en mycket duktig motståndarlag. Hur känns det i kroppen så här efter några timmar? Ja, det är inte så farligt. Jag har mest suttit och kört maskin, så jag har ju fått leka med stora redskap. Så det, ja. Tyckte det ändå så ut som att du bar lite stenar. Ja, man får ju sänka sig till arbetarklassens nivå, vet du. Så, men det är ju med viss motstånd jag gjorde det. Så hur känns det nu efter en sån här dag? Jättebra, det har varit superkul hela dagen. Så, ja, mycket energi och väldigt trevliga människor, roligt jobb. Det är helt fantastiskt. Känner du dig inspirerad att gå hem och gräva själv i trädgården? Ja, det gör jag. Nej, men det är häftigt att se också när man är några stycken hur snabbt det går att göra väldigt mycket. Att det händer så mycket och man kan göra jättemycket på väldigt kort tid. Det är kul. Och varit fantastiskt att ha så mycket växter att välja på, mycket material och ja, väldigt inspirerande människor. Hur känns det i kroppen? Det känns bra. Inga problem där. Så att det, mm. Är du glad att du vann? Självklart. Det är ju alltid lite roligt att vinna också. Tony, några avslutande ord om dagen? Inspirerande. Energi. Det har varit mycket energi. Folkfest. Ysby. Det har varit en helt fantastisk dag. Perfekt dag. Vi börjar med regn. Slutar i sol. Också med vinst, va? Ja, det här var ju mer en lättfull tävling. Jag är ju ingen tävlingsmänniska alls. Det vet ju du, eller hur? Så att, det viktigaste är inte att vinna, utan det är att delta. Bara sanningsenliga ord där. Det har varit jättekul att vara här. Det viktiga är inte att vinna, utan det är att ha kul. Vi har haft kul i vårt lag. Det synkar väldigt bra. Jag har inte behövt arbetsleda en sekund, utan har varit väldigt självgående och arbetsvilja i mitt lag. Och det uppskattar jag jättemycket. Det är kul att jobba med sådana människor.
Hur känns det nu så här efteråt? Ja, nu är man ju rätt mör för det har varit en lång dag. Men en väldigt rolig dag. Och jag var fylld av förväntan när jag åkte hit. För jag tyckte det var ett så kul initiativ. Men sen när man började jobba tillsammans med folk som man inte har träffat förut. Vi hade ingen färdig plan utan vi utvecklade efterhand. Och så blir det ett sånt här jättefint resultat. Så det är ja, otroligt kul. Vad tar du med dig härifrån? Inspiration, givetvis. Jag hoppas att man kan vara med och bidra till att fler startar upp någonting liknande. För det här är ju inte någonting som bara är lokalt Ysby, utan det kan man ju köra överallt i hela Sverige egentligen. Är du nöjd med Peter som arbetsledare? Vi hade väldigt mycket av arbetslag. Så att det var nog inte att någon ledde någon, utan vi jobbade gemensamt. Det bästa med idag? Det har varit jätteroligt. Dels att få lära känna nya människor och verkligen få göra en fin plantering. Så jag är jättenöjd och glad att jag anmälde mig. Vad tar du med dig härifrån? Ja, alltså det här med att lära känna nya människor och få se en plantering på ett helt annat sätt. Sånt som inte jag tänker när jag planterar hemma, utan ja, tips från de andra. Du är nöjd med resultatet? Ja, jag är jättenöjd. Trots att vi inte vann så känner jag mig ändå som en vinnare. Tony sa innan att det viktiga är inte att vinna. Nej, men det är inte sant. Hur känns det nu så här efteråt? Ja, men nu känns det ju superbra alltså. Efter att ha jobbat tillsammans mycket hårt så blir man ju mör, men ändå glad. Det är härligt tycker jag. Det är härligt tycker jag. Hur var du att komma efter Tony i tävlingen? Ja, men jag är ganska van vid att komma efter Tony i tävlingen. Alltså om man jobbar med en sån fantastisk kille som Tony, då kommer man ju ofta efter. Men det är inte jag ledsen för jag tycker att det är en fröjd att man kan genomföra en sån här grej. Och jag tycker att det blev väldigt bra. Dessutom så kommer jag bara efter med en röst i förhållande till publikens pris. Så att, jag tycker vi har varit grymma. Det har varit ett härligt lag och det har blivit fantastiskt. Jag är glad. Det är stämning. Så här ska det vara. All right. Det var allt från Tegelsbataljen 2015. All right! Vi ses nästa år någon annanstans. Publikens jubel! Oh! Hey!